Hello darklings, my name is Sanis and we're gonna do a little video about the Viking market that was in Ale for a little while ago. But first we'll take the intro and see you soon. Hello darklings, my name is Sanis and I'm from Sweden, and this time Trevor and I went to Ale to the yearly Viking market, and we bought just a few stuff, not much, but at least we enjoyed our time there. It was a bit hot, but I started to film very early when it was not that much people, but after a while it was crowded. But I hope you're still gonna enjoy film. And some places I could actually either get a QR code or the visit card so you can see where it's from, but most didn't have it, so I thought that it was a little sad, because if someone is interested for something, so it was much nice stuff there. But I hope you're gonna enjoy that and you're not gonna see me anymore in this one. So enjoy! Bye! Det är också min lilla punkt. Jag får sy något fodral till dem här. Jag tog av mig skorna i alla fall. Det är lite underbara. Och sen har vi kollat att det var ute. Jag brukar inte ha problem, men nu har jag både glina och snorar. Är det pollen? Du måste ha det. Ja. Jag har smittat sig. Ja, men jag har inga problem. Det var det jag förresten 95 och bara jag har problem. Så det var bara för varje tomma. Bara blev 65. Så här, men här kan vi ändå ha i. Ja. Tack så mycket. Här är det så där. Men de inte har koll på mig. Ska vi hem och räkna pengar? Thank you.
Det är bra. Vet du hur mycket jävla pengar jag kan få med dig? Ja, det händer lite. Jo. Ja, men det ser jättebra ut. Hubgarden, inmälning. Hej. Hej. Så in med den och sen så pumpar den. Så nu måste den vara i elden. Och det, elden är ju numera där inne någonstans. Så kan vi ta hugga den. Vi gör så här. När den är kall så hugger vi den. Kanske vill ha en där, va? Ja, det är så. Nu har vi ett hjärta. Och så... Vi får se om du kan hitta det jacket där sen då, när du värmer. Just, får du pumpa? Oj, jag ser den. Haha. Nice, sten. Ja, den börjar få en ny spruka, pappa. Ja, okej. Svart nu som är Hejsan. Ta lite grann här. Har ni något kort eller någonting som ifall folk? Nej. Det var lite synd. Jag kommer få visa på YouTube nämligen. Ja. Den här marknaden liksom så här. Nej, det enda är ju Ronlicky Production, men det är ju .se. Ja, ja. Ja. Nej, jag har inget kort. Okay.
Det var, är den med där? Ja, det är det. Den är typ på. Ska vi korsa in dem? Jag vänder ryggen till så får du igenom den. Ja, men jag rakar den. Och den andra har tagit på den. Men då kanske du kan säga vilken sida du har på Instagram då? Vetrestall heter den. Och det är ett fornnordiskt namn. Det stavas V-A-E-T-T-R-S-T-A-L. Så det är en lite krånglig stavning. Inte helt optimal för det här syftet. Men massa roliga saker. Ja. Tackar. Färger om man säger så. Och sen har vi då sorthåning här i mitten. Vi blandar och sorthåning där. Hej, hej, hej! Hej, hej, hej! Oh, yeah, oh, yeah!
Det är på riktigt, fast det är på långt.